kun täytin 16, huomasin, että osaan vaan sanoa, että ei kuittia, kiitos, ja nimeni on Katariina. Joten oli vähän pakko ottaa niskasta kiinni ja opetella. Joten luin, puhuin vaikka en osannut, kaikki meni ihan väärin, mutta ei haitannut, kunhan mä vaan puhuin ja sitten mä opin. Ja lähdemme ympäristöt, että skolan så lärde du också palloja. Och sen vet du vad det är sådär, att okej, okay, du är godkänd, du har en tia, grattis. Men egentligen så kunde du ingenting. Du bara står där i kassakön och vet du, när de frågar någonting så var du helt sådär, ej kuittia, kiitos, och så springer du ut. Utan liksom på papper kan du, men praktiken kan du inte. Att man måste lära sig på egen hand nog jättemycket. Vaikka virheitäkin tekee, kun puhuu, niin ei haittaa. Suomalaiset on ihmisiä, jotka ymmärtävät sen, että suomen kieli on erittäin vaikea. Joten pitää vaan uskaltaa puhua, että totta kai en mäkään osaa vieläkään täydellistä suomea, mutta mä yritän ja mä haluan vaan puhua. Ja jos menee väärin, niin ei haittaa. Nyt on myöt kunna båda språken, att du har en möjlighet att kunna ta kontakt med alla möjliga människor. Liksom stänger inte av möjligheter. Men till exempel om du bara kan tala svenska så hålls du ganska bra i ankdammen medan finska öppnar mera dörrar. Jag vågar tala svenska och jag vågar också tala finska med svenska vänner. Det är på det sättet inte något. Men det är kanske ett litet problem med liksom, procentuellt hur många som talar egentligen språket och hur många som inte. Det skulle vara tråkigt utan två språk. Finland, vi har en sån här liten nisch med att ha det här dubbel, liksom att vi har två språk som vi kan använda och det ger oss en speciell karaktär. Att även om liksom Finland har den här imagon av att vi sitter bara i bastu och är tråkiga och vi vill inte tala med någon och dricka kalja, men samtidigt så har vi de här finlandssvenskarna som är öppna och bubbliga och talar för högt i spåren. Att liksom, det blir en sån här balans i det hela. Att vi behöver båda språken. Mitt vackraste ord på svenska är vemod. Att även om det är ett negativt ord, att det betyder ju någonting negativt, så får man ändå en sån här lugnande känsla, för det rullar bra från tungan och det blir att om någon säger att jag är så vemodig så får jag ändå en lugn känsla av det. Att jag tycker att det är jättevackert. Och sitten suomeksi mun mielestä kaunein sana on meri. Att se kuvastaa meitä suomalaisia. Että se voi olla tyyni yksi päivä ja seuraava päivä on hirveä myrsky. Ja se niinku kuvastaa meitä ja mitä me ollaan. Se on myöskin erittäin kaunis sana. Se on lyhyt, ytimekäs sana.